Hur är du som fotbollsspelare, Alex? Det är inte så bra, men jag var i ungdomen där jag var väldigt snabb. Jag har aldrig varit så teknisk, men jag har varit snabb. Nu är när man har tappat snabbheten så det är så man inte så mycket fotbollsspelare längre. Leif är 64 år och klart äldst i laget. Ändå är det han som tränar allra mest. Kanske för att han får spela minst. Jag är lite nervös. Jättebra, Linus! Han har återhämtat sig fint från en hjärnblödning. Läkarna menar att han har fotbollen att tacka. Jag hämtade en boll i vattnet och några bakom mål. Så det blir väl den insatsen jag gör idag. Vad har du kvar nu, Roman? Det går till 26. Herregud, menar du att det är 19 kvar? Så länge som de flesta kan minnas har Erling vandrat här. Fram och tillbaka. Det sägs att han som 16-åring tog sin moped och åkte från grannbyn hit och sen aldrig lämna. Jag var inne. Helst ska du regna. Ja, du vill ha regn? Ja. Det är väldigt torrt. Det har inte regnat på en månad. Kors ifrån helvete. Gräset är så känsligt för torka här. Bra nu! Jag tycker det är roligt bara man får den på mål. Ett vanligt skott på mål och torrt så kan man inte vara mer nöjd. Kanske. Får den bara regn så är han ganska bra. Starten i år har ju varit väldigt torr så det gillar han ju inte. Han drar ju ner mig! 0-0 och en chansfattig match på grisbondens torra åker går mot sitt slut. Du Leif, börja värma lite. Det bästa är att man får en löpboll på kanterna lite så man kan liksom passa in mot mitten. Skjuter de bra på målvagnen när han är rädd så kan man vara där på returen. Alltså, det är ju inte sant! Leif var på planen i 9 sekunder. Jag anser det här var förnuftigt. Så viktigt är matchen att man ska inte riskera poängen där. Det blir någon annan gång.